45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbilen, det är klart för start, lopp 9. Här startar inte nummer 3 Precious Lord. Och vi har 100 meter kvar till start. Startbilen har släppt iväg i fältet inifrån. Ett Comes With Age. Ett Comes With Age tar hand om ledningen. Här kommer en bit ut i banan. Nummer 4, Indigo. Fyra Indigo som lägger press på ledande. Nummer 1, Comes With Age, in i den första svängen. Sedan andra utvändigt för nummer 2, Twigs. Han är ryggledaren 9, Hilltop Hawk. Ur den första svängen, 1 Comes With Age och nummer 4 Indigo fortsätter att köra där framme upp till passeringen 500 meter. Kilometertiden är 06,7. Och det är inte färdigkört än. 1 Comes With Age fortsätter att försvara ledningen här med varvet kvar till mål. Ryggledaren blir det för nummer 9 Hilltop Hawk. Då är det fortsatt första utvändigt för nummer 4 Indigo ut igen som andra häst i andra spår, nummer 2 Twigs Honor. Där finns som trea på innen 10 Key West Snapper, tredje utvändigt för 6 Kronwichi Star, fjärde invändigt 8 Midnight Special. Fjärde utvändigt för 11 Ninja Zone, där bakom 12 Gigantic Star, sist i fältet duon 5 Glacier Support, 7 Lucifer Book och vi har varvat på 10,7. Fortsatt bra fart där framme på nummer 1 Comes With Age som leder när vi ska in i slutsvängen. 2 Twigs Honor är det då som tar sats via tredje. Där bakom nummer 6 Kronwichi Star, 11 Ninja Zone. Fram som trea på inne nummer 8 Midnight Special. Men just nu full fart där framme på nummer 1 Comes With Age. 1 Comes With Age före nummer 2 Twigs Honor, sedan 9 Hilltop Hawk inför upplopp. 1 Comes With Age leder. 1 Comes With Age, 2 Twigs Honor, här kommer nummer 6 Kronwichi Star en bit ut i banan. 1 Comes With Age, 6 Kronwichi Star närmar sig invändigt, men han gör det. 1 Comes With Age. Stronger.
Då har vi resultatet klart ifrån lopp 9. Här segrar nummer 1 Comes With Age och Magnus Jakobsson. Tvåa blev 6 Kronwitchy Star Johan Untersteiner och 3 nummer 2 Twigs Honor Petter Karlsson. Årens följd 1-6-2. Comes With Age är uppfödd av Menhammars Ytteri AB på Ekerö. Det är bilfirma Stall Mållinjen som äger. Stefan P. Pettersson tränar i sulkin Magnus Jakobsson. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Alltså jag hade ju typ gått hem om jag var du efter ett varv. Nej, jag kändes toppenfin. Öppningen som hissades upp var 1.06,7. Hur fort gick det egentligen? Ja, det gick väl så fort då. Men hur kände du dig där och då? Ja, men jag kändes jättefin hästen alltså. Jag tyckte jag kändes direkt när jag åkte upp och kom bilen att ja, idag ska de få åka. Hur ofta får man en sån känsla liksom, när startbilen börjar rulla? Att man liksom känner sig som en kung? Ja, jag vet inte. Det hände väl någon gång ibland. Va? Men han kändes väldigt rytmisk och fin tycker jag. Jag har kört någon gång tidigare, men idag var han extra fin tycker jag. Var han mycket bättre än de gånger han kört om tidigare? Ja, det skulle jag vilja påstå att han var. Vad tänkte du när klockan ringde och var upplopp då? Du hade de här kilometrarna i bena. Ja, det är klart att det blir orolig i det läget alltså. Att ska komma någon bakifrån då, va? Men han stred ju fantastiskt bra till slut och orkar hålla undan. Hur summerar du kvällen? Ja, det är väl... Ja, nu när vi vann så var det ju toppen bra givetvis. Va? Sen var det väl lite oturlig galopp med en där och Stenströmmer. Och vart väl en trea också, så att helt okej. Okay. Lätta mil hem till Värmland. Ja. Grattis. Tack. Work is never over.